Det finns alltså en rad biologiska gifter och det finns en rad kemiska gifter. Antrax är en annan sån som man kan använda som terrorvapen då. Botulism, smittkoppor, pest, kolera, resin, ebolavirus, campylobacter, tularemid. Så att det finns naturligtvis en rad giftiga ämnen runt om i naturen som man kan drabbas av genom smittsamhet och genom sjukdom så att säga, men också genom att någon faktiskt avsiktligen då förgiftar någon. Så att när man får in någon som är förgiftad så brukar jag säga att det första man ska försöka klargöra för sig är om det här är en självförvållad förgiftning eller en oavsiktlig förgiftning eller om det är vållat av någon annan då. Så kan det vara till exempel med biologiska gifter att man så att säga fått i sig detta genom att det finns i luften eller genom att man har blivit smittad då. Men det kan också vara så att man har råkat ut för det, till exempel med antrax, så har man använt det, man har postat det i kuvert som ett rent terrorvapen då faktiskt. Kemiska gifter finns det förstås många och många av dem har också använts då i samband med krigföring och i samband med att man har velat slå ut en stor population med de här gifterna då. Men det har också hänt olycksfall inom till exempel kemisk industri och den största katastrofen var ju i Bhopal för många år sedan när man fick ett utsläpp av isocyanater i Indien med flera tusen dödsfall. Så att de här ämnena, de kemiska gifterna, kan ju orsaka stora katastrofer med stora populationer som blir utslagna då. Vi ska se lite närmare på dem. Ja, parakvat är värt att nämna även om det inte längre är vanligt. Bara för att det kan vara kul ändå att känna till parakvat. På det viset att det här var ett väldigt, väldigt giftigt medel. Detta är en herbicid som man använder för att slå ut ogräs. Detta användes bland annat tidigare i England väldigt mycket. Och var en förklaring till varför ni alltid kunde se så vackra gröna gräsmattor i England. Det var för att man hade väldigt effektiva ogräsbekämpningsmedel och parakvat var vanligt då. Men parakvat var farligt, inte bara om man blev förgiftad så att säga, med det, utan också om man arbetade med det. Så att de som jobbade med detta sprayade ut det, även om man hade munskydd och mask och så var det risk för att man inhalerade detta naturligtvis. Och gjorde man det när man jobbade med detta så fick man då så småningom en lungskada och man fick en utveckling av lungfibros. Som gav nedsatt lungfunktion och till slut någonting som man kunde dö av. Det kallar man för parakvattlunga. Det är också känt att USA uppmanade då odlare i Mexiko att använda parakvatt för att slå ut marijuana-odlingarna där. Men jag vet inte om man gör det längre. Nu odlar man ju marijuana själva så att det kanske har ändrat sig där. Parakvatt är alltså giftigt vid inandning, men det var också väldigt giftigt om man drack det här. Och drack man det så fick man också andra skador, man fick skador på njurar och lever. Och detta kunde då gå betydligt snabbare än den andra varianten när man fick skador på lungorna då. Så att det här var ett ämne som faktiskt ofta användes som självmordsmedel. Bland folk som jobbade inom jordbruk och det här var i tredje världen ett vanligt sätt att ta livet av sig på. Framförallt i Samoa var det känt så att både Samoa, öarna, Trinidad och Tobago, där var detta vanligt. Men också i till exempel Bangladesh och Nepal så var det vanligt att man tog livet av sig och är fortfarande faktiskt i vissa av de länderna. Att man använder parakvat då. Men i Sverige är parakvat förbjudet och i större delen av Europa också. Så att där har det i stort sett försvunnit faktiskt. Cyanid då? Ja, cyanid är ju någonting som vi alla känner till sedan andra världskriget. Både för att det då användes av nazisterna som ett medel i gaskamrarna för att systematiskt försöka utrota judar då. Men det här kom ju från ett företag som använde cyanid för att utrota kvalster och även för att bekämpa råttor då. Så att det var ett bekämpningsmedel som är väldigt effektivt mot, kan man säga, nästan alla levande organismer dör av cyanid i en eller annan form då. Och cyanid
kan vara farligt både som kapslar, alltså som någonting man sväljer, eller någonting som man får i sig via inhalation då. Och via andningsvägarna som gas så är det cyanvätet man får i sig. Och cyanvätet då, det ger ett väldigt snabbt tillslag, medan kaliumcyanid eller natriumcyanid som man sväljer i kapslar är ett ganska långsamt tillslag då. Så att om man andas in en gas som innehåller cyanväte så svimmar man oftast inom 10 minuter. Det räcker liksom med några få andetag då, om det är mycket cyanväte, för att man ska svimma av, tappa andan och och avlida helt enkelt då, om det är kraftigt. Cyanväte finns i vanlig brandrök. Väldigt vanligt faktiskt, om det brinner i material som innehåller plaster av olika slag, men det kan även faktiskt vara ull. Men det vanligaste är polyuretaner av olika slag, som det finns till exempel i stoppningar, i dyner och även i en del kläder. Då bildas det mycket cyanväte som frigörs. Så att när någon kommer in efter att ha varit exponerad av en brand, så har man fått i sig brandrök, och det är ju i huvudsak det giftiga ämnet där är ju kolmonoxid. Men man ska också tänka på att cyanväte kan finnas i brandrök, och det kan också skapa då en förgiftningsbild som kräver specifika åtgärder då, som vi ska se alldeles strax då. Cyanid har ju också använts som terrorvapen då, till exempel av en sekt i Japan som använder detta. Och man har använt det i tunnelbanan i Japan då, för att förgifta folk med cyanvätegas då, och det är faktiskt riktigt, riktigt farligt. Vad som händer är ju naturligtvis att man får en blockering av syreupptagningsförmågan i kroppen då. Men cyanid används också då inom gruvindustrin, och det används inom guld- och metallförädling. Vi har ett känt fall just i år, 2019, med en kvinna som är anklagad för att ha försökt att förgifta sin make som var guldsmed med cyanid. Så att guldsmeder och personer som jobbar med smycken och sånt har ofta cyanid för att rengöra smyckena och även rengöra guldet då. Så att där finns det, och där används det då. Annars är det inte så vanligt att man stöter på cyanid förstås. Det finns ju i kemiska institutioner och universitet också förstås då. Intag av cyanid då är alltså farligt. Det leder oftast snabbt till döden, och den letala dosen brukar man säga är 200 mg för kaliumcyanid och vätecyanid mindre 5 mg per kilo i gasform. Men det beror naturligtvis på hur pass slutet rummet är. Så att det lärde sig ju nazisterna då under andra världskriget att man inte kunde ha det ute i fria luften, utan man fick ha det inne i ett slutet rum då. Där var det då väldigt effektivt, för det är ganska så flyktigt då. Vad det leder till för symptom är ju framförallt respiratoriska symptom. Man får andnöd, man hyperventilerar, men man blir också ganska så snabbt omtöcknad, yr, man svimmar, man blir medvetslös, man går in i koma och man kollapsar helt enkelt med både blodtrycksfall och cirkulationssvikt då. Vad som händer är som sagt var att man blockerar den respiratoriska kedjan i mitokondrierna, så att man inte får någon som helst förmåga att tillgodogöra sig syre. Så att man får lite andra blodgaser än vad man är van att se när man ser allvarligt sjuka patienter. Man får alltså en uttalad metabolisk acidos, och man får en kraftig förhöjning av laktat. Man får alltså en laktatemi då. Så att det är jätteviktigt att man tittar på laktat och att man tar en arteriell blodgas när man har en patient som kommer in efter att ha varit exponerad för brandrök, eller där man på annat sätt tror att man exponerar för cyanid. Man bör också ta en central venös syremättnad, därför att den är då, till skillnad från andra tillstånd när man är allvarligt sjuk, hög istället för låg. Ni vet att om man har grav hjärtsvikt så får man låg centralvenös syremättnad, men har man cyanid i kroppen så får man hög venös syremättnad. Och differensen mellan den arteriella syremättnaden och den venösa syremättnaden blir väldigt liten. Ju mindre den är, desto mer cyanid har man i kroppen, desto allvarligare förgiftad är man av cyanid. Detta ska man också titta på när man behandlar patienter för cyanidförändring, cyanidförgiftning, vad som händer med diffen mellan den arteriella och den venösa syremättnaden då. Och när det gäller cyanidförgiftning så finns det flera effektiva antidoter.
Amylnitrit till exempel är någonting som man kan sniffa. Man kan sniffa in det. Det vill säga att man kan använda det på skadeplatsen. Och det gjorde man framförallt tidigare inom gruvindustrin. Så fanns det amylnitrit tillgängligt i gruvan ifall det skulle hända någon incident där det frigjordes cyanid. Så kunde man då låta de som var där eller de var instängda i gruvan till och med, så fick de sniffa amylnitrit då. Amylnitrit är en methemoglobinbildare som gör att man frikopplar cyaniden så att man återupptar förmågan att tillgodogöra sig syret helt enkelt då. Så att methemoglobinemi är på sätt och vis ett skydd mot cyanidförgiftning, samtidigt som för mycket methemoglobin i sig inte heller är bra. Man bör aldrig ligga över 25% methemoglobin till exempel då. Det finns andra ämnen som kan skölja ut, kan man säga, cyaniden och binda cyaniden då. Och dit hör ju natriumtiosulfat som är en gammal känd antidot mot cyanidförgiftning. Och även 4-DMAP som det heter, 4-dimetylaminofenol tror jag det står för. Kobolt-EDTA och hydroxykobalamin är komplexbildare och frigör cyaniden, eller tar bort cyaniden så att säga, binder den. Och så sköljer man ur den med urinen då. Så att det är också två andra antidoter. Och den vanligaste antidoten vi använder idag, det är ju då hydroxykobalamin. Säljs vanligtvis under namnet cyanokit. Och det brukar man ju då använda om man har någon som kommer in efter en brand där man tror att patienten har blivit förgiftad av cyanväte.